4303, figuren visar två normalfördelningskurvor. Eller 4305 också i matte 2c. Är det sant att B har ett större medelvärde än A? Medelvärde hela tiden är i mitten. Där just nu, i en normalfördelad data är det i mitten där. Så de är likadant. De har likadant. Ja. B har, så det är inte sant. Det är fel. B har en mindre standardavvikelse än A. Om du har kollat på min genomgång så när toppen är lite smalare, det betyder att de är tajtare med varandra. Så standardavvikelse är mindre om det är lite sådär, bredare, så det betyder standardavvikelse är lite större. Så det här är sant, att B har mindre standardavvikelse än A. Därför det är tajtare då. Spetsigare, om man säger.